rummet kunde tillhöra vilken liten pojke som helst. Men det råkar tillhöra en liten pojke som heter Christopher Robin. Och precis som de flesta småpojkar har Christopher Robin leksaksdjur att leka med. Och de lever tillsammans i en underbar låtsasvärld. Hans bästa vän är en björn som heter Nalle Puh. Eller Puh som är lite kortare. Puh hade några mycket ovanliga äventyr. Och alla utspelades precis här i Sjumila skogen. Inne bland skogens gröna snår, där ligger Kristoffer nu. Och där finns en nu hans barndomsår. Han leker precis som du. Med åsnan han är en nära vän. Med Kängu och Lilleru. Med Nasse, kaninen och ugglan ju. Men bästis med vår Nalle Puh. Min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalles mage den är rund och runda är hans ben. Ja, min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalle är så rar och mjuk och len. Min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalles mage den är rund och runda är hans ben. Ja, min Nalle Puh och din Nalle Puh. Nalle är så rar och mjuk och len. Nu hade Sjumilaskogen många naturens under, men inget så vackert som det lilla bäcken som pålade fram i skogen. Just den bäcken hade en väldigt lång väg att färdas. Och då den äntligen hade nått fram till skogsbrynet hade den nästan blivit en hel å. Och då den hade blivit så stor viskade den för sig själv: det är ingen brådska, tids nog kommer vi fram. Och över ån, där det var som lugnast, gick en gammal träbro. Det var ett kärt ställe för Nalle Puh som ofta vandrade där. Han gjorde ingenting särskilt och tänkte inte på något särskilt heller. Men då han var där sist så var det något som gjorde att han inte tänkte på ingenting längre. Det här är en väldigt fin kotte och någonting borde rymma på den. Tänk, tänk, tänk. Nu en kotte som är så fin växer högt bland honingsbin. Men den här jag fann för den inte vann mot blåst, björn och kanin. Åh, päls och ludd. Nu måste jag leta efter en till. Puh hade verkligen tänkt hitta en tallkotte till. Men ån flöt så fridfullt fram under honom att hans tankar flöt iväg med den. Vad lustigt. Jag tappade den på den andra sidan och den kommer fram på den här sidan. Jag undrar om jag kan göra om det. Undrar vilken som kommer fram först. Den stora kom fram först och den lilla kom sist. Vilket var som Puh ville. Ville jag? Ja, Puh. Och det var den första början på en lek som heter Puhpinnan. Vilket jag uppfann. Så en dag spelade Puh, Nasse, Kanin och Ru Puhpinnar tillsammans. Men varför heter det Puhpinnar? Jag trodde att jag började med tallkottar. Det gjorde du, Puh. Men det var lättare att märka pinnar. Ja, visst. Nu kommer jag ihåg. Så en dag spelade Puh och Nasse, Kanin och Ru Puhpinnar tillsammans. Så där ja. Den första pinnen som flyter hela vägen under bron vinner. På era platser. Klara. Ru. Vi måste starta tillsammans. Oj då, vad var jag nu då? Oj ja. På era platser. Färdiga. Gå! Jag kan se min! Jag vinner! Jag vinner!
Kan du sätta in Pu? Nej, jag tror att min pinne har fastnat. Mm, de tar alltid längre tid än man tror. Åh, jag kan se din, alltså. Min är lite gråaktig. Ja, det är sån jag ser. Det kommer över hit på min sida. Pinne! Är du säker på att det är min? Det är en stor grå. Den kommer nu. En mycket stor grå. Titta! Nej, det är inte den. Det är Ior! Bry dig inte om mig. Det är aldrig någon som gör. Ior, vad gör du där nere? Gissa tre gånger. Fiskar? Fel. Går du ut och segla? Fel igen. Ah, väntar du på någon som kan hjälpa dig upp i vattnet? Det var rätt. Ge kanin lite tid så svarar han rätt. Han åker runt. Om jag bestämmer mig för att göra en liten rörelse från höger till vänster. Eller från vänster till höger, så rör det ingen utom mig själv. Ior, vad kan vi... Jag menar, hur borde vi... Tror du, om vi... Ja, en av dem där vore ganska perfekt, tack Nasse. Jag har en idé, men den är väl kanske inte så bra. Det är den säkert inte. Nej, men Peter, säg det nu då. Ja, om vi skulle kasta stenar och saker på Iors ena sida, det skulle göra vågor. Och vågorna skulle skvalpa upp honom på andra sidan. Åh, ja, det är en mycket bra idé. Jag är glad att vi kom på det, Peter. Peter? Nasse, ge Pum lite mera plats. Backa lite där nu. Jag tror lite till vänster. Nej, till höger. Ja. Jo, kan du låta bli att snurra runt ett slag? För jag blir lite förvirrad. Jag gillar att snurra, särskilt runt. Pum, när jag säger nu kan du släppa den. Ior, när jag säger till så släpper Pum stenen. Är du klar? Nej, då ska jag se. Ett, vad var jag nu? Jo, två. Nu. Päls och ludd. Kanske det inte var en sån bra idé i alla fall. Där är han! Sånt händer när man legat i en flod en lång tid, Nasse. Hur råkade du ramla i, Ior? Jag skuttades i. Var det någon som knuffade dig? Någon skuttade mig. Jag satt vid stranden och gjorde ingenting särskilt. Då fick jag ett kraftigt skutt. Men vem gjorde det? Jag tror att det var Tigger. Ior, vad det är... Tigger! Hejsa, kanin! Tigger, vad var det som hände just nu? Just när? När du skuttade Ior ner i floden. Ja, jag skuttade honom inte. Du skuttade mig. Och det gjorde jag inte, verkligen. Jag bara hostade, förstår ni. Och jag råkade vara bakom Ior och jag sa... Det är ingen fara, Nasse. Sånt kallas skuttning. Jag skuttar inte, jag hostar. Skutta eller hosta, det går på ett ut. Åh nej, det gör det inte. Kan du inte skutta mig, Tigger? Allt jag gjorde var att hosta. Du skuttade. Hosta. Skuttade. Hosta. Förlåt mig, men kanske jag kan stå till tjänst. Vem sa det där? Det var berättaren. Om vi ska ta reda på vad som egentligen hände, så måste vi gå tillbaka till det stället där Ior tänkte. Vid sidan av mån. Uppe på sidan 245. Där är Ior! Så, han blev skuttad. Ja, det var bara på skoj. Vissa individer har ingen humor. Oh, Tigger är så tanklös när han skuttar. Skulle Tigger tänka på mig? Ingen annan gör det. Varför säger du så, Ior?
Det var ingen tvekan om att någonting tryckte Ior. Under det att hans vänner funderade på hans ovanliga beteende följde Ior ån tillbaka till sitt dysterställe. Det blev så småningom ännu dystrare än vanligt. Bedrövligt. Som jag trodde, inte bättre från den här sidan. Ingen bryr sig, inte om mig. Bedrövligt. Jo, är det något fel? Vad är det som får dig att tro att något är fel? Du verkar så ledsen. Varför skulle jag vara ledsen? Det är min födelsedag. Den gladaste dagen på hela året. Din födelsedag? Ja visst, kan du inte se alla presenter? Nej. Kan du inte se tårtan, ljusen och marsipanblomman? Nej. Inte jag heller. Oh, jo, har du läran på födelsedagen i år? Tack ska du ha, Pu. Men alla kan inte. Och några gör det inte. Kan inte vadå? Ha roligt. Ingen sång och dans. Ingen små grodorna. Ingen ej svansar i öron. Men bryr inte om mig, Pu. Gå och roa dig du. Jag ska stanna här och vara dyster. Utan presenter. Utan tårta. Utan ljus. Ior, vänta här just nu. Pu skyndade hem så fort han kunde. Och vem hittade han framför sitt hus som inte... Nasse! Hejsan, Pu. Vad är det du försöker göra? Jag försöker att nå... Oh. Jag menar, jag försökte nå upp till klappen. Ska jag hjälpa dig? Jag kommer på vad det är med stackars Ior. Det är en födelsedag och ingen har brytt sig om det. Och han är väldigt dyster och... Ja... Den som nu bor här, han tar verkligen lång tid på sig att öppna dörren. Men Pu, är inte det här ditt hus? Åh, ja det är det. Kom, så går vi in. Jag måste ge Ior en present av något slag. Ah, honing, det passar mycket bra. Vad ska du ge honom, Nasse? Skulle inte jag också kunna ge den från oss på båda? Nej, Nasse, det tycker jag inte alls är lämpligt. Kanske jag kunde ge Ior en ballong? Det, Nasse, det tycker jag är en mycket bra idé. Ingen kan vara nere med en ballong. Jag har en hemma. Jag går och hämtar den med detsamma. Och så sprang Nasse åt ett håll... Och Pu traskade åt andra hållet med sin honungsburk. Men Pu hade inte hunnit särskilt långt. Då en mycket konstig känsla började kännas över hela kroppen. Den började längst ut vid nostippen och liksom rann ända ner i fotsulorna. Som om någon inuti honom sa: Nu Pu, är det dags för en liten munsbit? Så Pu tog sig en liten munsbit. Och så lite till. Och lite till. Och lite till. Tills det han hade tagit sin sista slick från burkens insida. Låt mig nu få se. Var var jag på väg? Åh, jag visst. Ior. Jag var på väg att... Åh, så dumt. Jag måste ge Ior någonting. Jag tror jag måste gå och hälsa på min gode vän Uggla. Åh, så där, ja, den perfekta platsen. Ja, jag kommer. Pu, hur förtjänar jag denna? Har du näran på Iors födelsedag, Uggla? Ja, så var det det var. Nå, kom in, Pu, kom in. Vet du, det påminner mig om min gamle onkel Roberts födelsedag, vars porträtt du kan se just på din högra sida. Han
Han hade just uppnått den aktningsvärda åldern 103, trots att han bara kändes vid 97, och vi kände alla att någon sorts fest var i sin ordning. Så under det att onkel Robert återvände på sena eftermiddagen efter att ha varit... Vad tänker du ge honom, Uggla? Ge vem du? Ior. Ior. Ja. Vad ska du ge honom, du? Jag ger honom den där praktiska burken att ha saker i. Och jag ville be... En praktisk burk. Det är tydligt att någon har lagrat honom i den. Man kan ha vad som helst i den. Den är mycket praktisk sådär. Och jag ville be dig att... Du borde skriva ha den äran på den. Det var det jag tänkte be dig om. Min stavning är lite darrig. Ja, men då så. Om jag får be. Det är lättare om inte folk tittar på när jag skriver. Så där. Allt är klart. Vad tycker du om det? Jag har hållit det enkelt. Vi säger bara, ha den äran. Det verkar vara många ord. Ja, i verkligheten skrev jag ha den äran på födelsedagen med kram från Pu. Naturligtvis tar det en hel del ord att säga en sån där lång sak som det där. Jag förstår. Men tack så mycket, Uggla. Ior kommer att bli mycket glad. Jag hoppas det. Det här är så spännande. Jag flyger direkt över till Christopher Robin och berättar nyheten för honom. Ha den äran på Iors födelsedag, Nasse! Ha den äran på dig med, Uggla! Kära, vad ska jag göra? Hur ska jag... Ior kanske inte gillar ballonger särskilt mycket. Nasse, om det är en god dag, vilket jag betvivlar. Ha den äran på födelsedagen. Du menar min födelsedag? Ja, Ior. Och jag tog med en present. Förlåt mig, Nasse, men jag börjar nu höra illa. För jag tyckte du sa att du hade tagit med dig en present. Det gjorde jag. Jag har tagit med mig en ballong. Ballong? Sa du ballong? Ja, men jag är rädd att... Jag är hemskt ledsen. Men när jag sprang där, det vill säga för att ta med den, så föll jag och... Min ballong. Födelsedagsballong. Röd. Min älsklingsfärg. Hur stor var den? Ungefär lika stor som mig. Min älsklingsstorlek. Har ni nära på födelsedagen, Ior? Jag har tagit med mig en liten present. Det är en praktisk burk det här. Har ni nära på födelsedagen med kram från Pu, står det. Och man kallar saker i den. Kanske en ballong? Nej, Ior. Ballonger är alldeles för stora för att få plats. Ja, den får det. Ior, jag är mycket glad att jag tänkte på att ge dig en praktisk burk att ta saker i. Och jag är mycket glad att jag tänkte på att ge dig någonting som du kunde lägga i en praktisk burk.
Har det nära ni gör. Hurra! Åh, bravo, bravo, storartat! Det här påminner mig om en bjudning som vi arrangerade för min gammel onkel Robert. Han hade just fyllt den aktningsvärda åldern 103, men han ville bara kännas vid 97. Därför var vi tvungna att instruera gästerna att låtsas att han... Åh nej, nej, åh nej, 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 inte! Tiger! Hejsan, Tiger, vi ska fest! En fest? Oh boy, oh boy, oh boy! Tigrar älskar fester! Och tårta! Du har verkligen mage att visa det här med tanke på vad du gjort med Ior. Nå, jag tycker att Tigger skulle ge sig av. Låt honom vara! Vad tycker du, Kristoffer Robin? Jag tycker att vi alla ska leka pupinnar. Pupinnar? Oh boy! Det är det som tigrar gör bäst! Så de samlades på den gamla träbryggan och spelade många härliga timmar. Och Ior, som aldrig hade varit med förut, vann fler gånger än någon annan. Men stackars Tiger vann inte någon gång alls. Tigrar gillar inte pupinnar. Vi är om det. Vi måste gå hem nu, älskling. Det är läggdags. Måste vi det? Jag är inte trött. Kom nu. Ja, jag tror att vi borde gå allihop. Ja, det är riktigt. Gratulerar, Ior. Det var en förtjusande fest. Tack så mycket, Uggla. Tiger, jag kan avslöja för dig hemligheten med hur man vinner i pupinnar. Vill du? Det är mycket lätt. Du låter bara pinnen falla med en viss sorts knyckning. Oj, jag glömde att knycka. Det var felet. Iskuttad igen. Tiger är fin ändå. Det är klart han är. Det är ju alla egentligen. Så tycker jag. Men jag kanske inte rätt. Det är klart du har. Din dumma gamla björn.